Kammaren övergår då till att debattera utbildningsutskottets betänkande nummer 21, Stärkt kvalitet och likvärdighet i pedagogisk omsorg. Här går ordet framförande då först till Aylin Fazelian, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, idag debatterar vi regeringens förslag om lagändringar för stärkt kvalitet och likvärdighet i pedagogisk omsorg. Lagändringar som är efterlängtade och välbehövda. Pedagogisk omsorg är ett alternativ till förskola och vänder sig till barn i samma åldrar. Pedagogisk omsorg som i vanligast form drivs som familjedaghem där personal tar hand om barnen i sitt eget hem har ett uppdrag som liknar förskolans men ingår inte i skolväsendet och styrs till skillnad från förskolan inte av en läroplan även om läroplanen ska vara vägledande. Vårdnadshavare i Sverige har idag rätt att välja mellan förskola och pedagogisk omsorg. Men som framgår i utbildningsutskottets betänkande har antalet barn i pedagogisk omsorg drastiskt minskat de senaste 30 åren och fortsätter att minska årligen. Idag är omkring 10 000 barn inskrivna i pedagogisk omsorg att jämföra med omkring 130 000 barn på 90-talet. Skillnaden kan till stort förklaras av utbyggnaden av förskolan. Runt om i landet så drivs verksamhet inom pedagogisk omsorg av kunnig och engagerad personal med barnens bästa i fokus. Innan jag började i förskolan gick jag själv i familjedaghem där min dagbarnvårdare, min dagmamma Elisabeth, överöste mig med kärlek, lärande och lek. Men det finns också exempel på verksamhet som inte är värdigt vårt välfärdsland och de skyldigheter vi har i enlighet med barnkonventionen. Den senaste tiden har vi nåtts av rapporter som visar på allvarliga brister, inte minst bland de växande antal enskilda verksamheter som etableras i utsatta områden. Det har handlat om misskötsel, om personal som inte behärskar det svenska språket, om aktörer som ägnar sig åt ekonomiska brott och till och med verksamhet med kopplingar till extremism. Samtidigt rapporterar kommunerna att möjligheten till insyn och åtgärder är nästan obefintliga. Det är oacceptabelt, så kan vi inte ha det. Lärande av våra barn och kopplingar till extremism kan inte höra ihop i en och samma mening. Varken när det kommer till pedagogisk omsorg eller i vårt skolväsende i stort. Att pedagogisk verksamhet på håll bedrivs med stora brister riskerar att cementera klassamhället och försvåra skolans kompensatoriska uppdrag. För vi vet att de förutsättningar som våra barn får de första åren är avgörande för det fortsatta utvecklandet. Forskningen visar att barn som har gått i en förskola av hög kvalitet med fokus på lärande innebär att barnen blir bättre förberedda för skolan, har bättre språkkunskaper och faktiskt klarar sig bättre i livet. Det gäller särskilt barn som kommer från tuffa uppväxtvillkor. Utredningen om fritidshem och pedagogisk omsorg konstaterar att skillnaderna mellan förskolan och den pedagogiska omsorgen har blivit större i takt med att förskolans roll i skolväsendet har stärkts och förtydligats. Vilket innebär en risk för att barn i pedagogisk omsorg ges allt sämre förutsättningar i förhållande till barn i förskola. För att skapa goda förutsättningar för barns utveckling och lärande måste alla delar av skolväsendet och annan pedagogisk verksamhet hålla god kvalitet.
Fru talman, de lagändringar som nu föreslås innebär bland annat tydligare och utökade krav på den pedagogiska omsorgen. Regeringen vill stärka kopplingen mellan pedagogisk omsorg och utbildning i skolväsendet och föreslår att det förs in ett nytt krav i skollagen om att pedagogisk omsorg ska förbereda barn för utbildning i skolväsendet. Det gäller inte minst fokus på stärkt språk som är en viktig faktor för det fortsatta lärandet och för utbildning inom skolväsendet. Verksamheten ska också i samarbete med hemmen främja barnens allsidiga personliga utveckling till aktiva, kreativa, kompetenta och ansvarskännande individer och medborgare. Idag finns exempelvis inga krav på utvecklingssamtal inom pedagogisk omsorg. Därför föreslår regeringen lagkrav på samarbete med hemmet som motsvarar det som finns på förskolan. Huvudmannen för den pedagogiska omsorgen föreslås även vara skyldig att se till att barn som har behov av särskilt stöd ges det i sin utveckling. Därtill föreslår regeringen att personalen ska ges möjlighet till kontinuerlig kompetensutveckling. Ett krav som har funnits inom förskolan men saknats inom den pedagogiska omsorgen. Varje huvudman ska också systematiskt och kontinuerligt planera, följa upp, utveckla och utvärdera verksamheten. Dessutom föreslås att en kommun efter ansökan ska pröva om en enskild ska godkännas som huvudman. Om verksamheten ska bedrivas där en person som är 15 år eller äldre är folkbokförd föreslås att han eller hon ska visa upp ett utdrag ur belastningsregistret. En person som erbjuds en anställning inom pedagogisk omsorg ska visa upp ett utdrag ur polisens belastningsregister också. Utdraget ska vara högst ett år gammalt. Den som inte visat upp ett sådant utdrag får inte anställas, anlitas eller tas emot i verksamheten. En kontroll av registerutdraget ska kontrolleras genom en anteckning om att utdraget har visats upp. Kravet handlar om att barnens rätt till trygghet måste komma först, men utformas på ett sådant sätt som också beaktar individers rätt till integritet. Av den kartläggning som utredningen genomfört framgår det att det förekommer oseriösa aktörer inom pedagogisk omsorg som trots allvarliga brister kan fortsätta bedriva verksamhet. Därför föreslår regeringen krav på lämplighetsbedömningar. Det handlar, som jag var inne på, om utdrag i polisens belastningsregister, men också att kommuner vid bedömning kring en aktörs lämplighet kan behöva samarbeta med polis, Skatteverk och Kronofogdemyndigheten. För att en huvudman ska godkännas krävs också att verksamheten bedrivs i grupper med lämplig sammansättning och storlek ändamålsenliga lokaler och att den som bedriver verksamheten har en sådan utbildning som krävs för omsorgen. Fru talman, genom att säkerställa alla barns rätt till lärande, trygghet och omsorg ges barnen bättre förutsättningar att klara skolan. Och vi gör samtidigt en viktig satsning för jämlikheten. Ett samhälle döms bäst utifrån de möjligheter vi ger våra barn. Så låt oss påminna oss själva om att det är politikens kanske viktigaste uppgift att skapa likvärdiga förutsättningar för alla barn och deras rätt att nå sin fulla potential. Med det så står vi socialdemokrater bakom utbildningsutskottets betänkande i stort, men reserverar oss under punkten 13 om dokumentation av uppvisat registerutdrag, då vi anser att regeringens förslag är väl avvägt mellan behov av att visa upp dokumentation och individens integritet. Vi anser inte att ett tillkännagivande behövs om att ett utdrag ur belastningsregistret, förutom att visas upp, också behöver arkiveras. Tack så mycket. Tack för det. Och jag uppfattar att det finns ingen punkt 13, men däremot finns det en punkt 8 i betänkandet som handlar om dokumentation och uppvisat registerutdrag. Okej, då kanske jag sa fel. Punkt 13, men det kan vara reservation 8. Det är reservation 13, men punkt 8. Tack, fru talman. Då har vi klarat ut den frågan. Och då går ordet framförande till Norja Manucci, Moderaterna. Varsågod.
Fru talman, vi har idag att behandla ett ärende som berör knappt 10 000 barn. Det gör det dock inte mindre betydelsefullt. Tvärtom är det viktigt att vi som lagstiftande församling inte glömmer bort ett enda barn. I Sverige ska varje barns rätt till svenska språket garanteras. Det finns inget annat sätt för oss att säkerställa deras tillgång till det svenska samhället. Det måste vara ett löfte till varje barn från vuxenvärlden. Inget barn ska lämnas utanför. Inte under deras första år i livet eller senare. Därför måste krav på goda svenskkunskaper hos en enskild huvudman eller den personal som ska arbeta inom den pedagogiska verksamheten alltid beaktas vid tillståndsgivning. Om inte vi kan säkerställa denna form av krav som egentligen bör betraktas som rätt grundläggande, då kan heller inte vi förvänta oss att varje barn som sedan kommer till grundskolan faktiskt ska kunna svenska. Vi vet att kvaliteten brister i flera av verksamheterna idag. Ibland medvetet, men oftast på grund av misstag, dålig planering eller helt enkelt brist på stöd från myndigheterna. När det gäller pedagogisk omsorg så är det idag våra 290 kommuner som beslutar om tillståndsgivning och genomför granskning av enskilda huvudmän. Trots att kommunerna själva tycker att detta är osäkert och att kraven bör skärpas. Någon likvärdighet finns alltså inte att tala om, och att Socialdemokraterna och regeringen menar att kompetensen redan bör finnas hos kommunerna för att man bedriver den typen av tillståndsgivning och granskning av förskolorna idag, det menar kommunerna också att den verksamheten ju redan brister. Det är uppenbart att systemet som det ser ut idag inte fungerar. Och det gör det obegripligt att regeringen inte föredrar att Skolinspektionen har hand om all tillståndsgivning och all granskning. Vi vet ju dessutom att utredningen om pedagogisk omsorg och fritidshem som ligger till grund för denna proposition pekar på stora brister i verksamheten. Brister på svenskkunskap och risk för konfessionella inslag, och ändå vägrar man flytta ansvaret till Skolinspektionen. Jag vill därför yrka bifall till reservation nummer 15, där vi moderater både förstår och föreslår att detta blir gjort. Fru talman, detta betänkandet innehåller 16 reservationer och en av dem sticker ut särskilt. Moderaterna och en majoritet av utskottet vill nämligen förändra nuvarande lagstiftning så att ett utdrag ur belastningsregistret vid ansökan om att få bedriva pedagogisk omsorg ska dokumenteras och inte bara visas upp. Det ska alltså inte gå att vifta med ett papper vid ett tillfälle och sedan få bedriva barnverksamhet. Nej, lagstiftningen måste självklart sätta barnets trygghet i första rummet, och därför ska belastningsregister alltid registreras vid ansökan. Detta säger alltså Socialdemokraterna, Centerpartiet, Vänsterpartiet och Miljöpartiet nej till idag. De tycker att det är bättre att värna den vuxnas integritet istället för de många barnens trygghet. Och Moderaterna, vi skulle ju egentligen vilja gå ännu längre och se över lagstiftningen för att säkerställa att ett belastningsregister kan begäras ut mer än en gång under en anställning eller ett tillstånd att bedriva verksamhet. Personer som bedriver eller jobbar i någon form av skolverksamhet brukar stanna ofta länge på sin plats, på sin arbetsplats. Och eftersom domstolarna idag inte har någon skyldighet att informera arbetsgivaren om någon form av domar alls, så måste det bli möjligt för en arbetsgivare att var tredje eller kanske var femte år begära inkommande av belastningsregister. Nu har vi att ta ställning till att det åtminstone ska registreras en enda gång, och detta säger benämnda partier alltså nej till. Om det beror på naivitet eller att man helt enkelt inte förstår hur viktigt det är att hålla koll på vem som har tillgång till våra barn, det vet jag inte. Kanske har man tjurskalligt målat in sig i ett hörn som man nu vägrar lämna.
Men jag ser inte fram emot den dagen som regeringen får bevisat för sig att vi hade rätt. Tack. Tack för det. Då går ordet för anförande härnäst till Mikael Rubbestad, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Förslagen i propositionen som vi debatterar idag, de är välkomna och de är glädjande. Och vi ser att regeringen inte verkar anamma förslaget om ett etableringsstopp för pedagogisk omsorg, något som det tidigare varit tal om. Vad det gäller de tidigare diskussionerna om en obligatorisk förskola, vilket kraftigt skulle slå mot den pedagogiska omsorgen, ja, då är det lite värre. Men jag antar att vi får avvakta med de diskussionerna tills vi debatterar just propositionen Förskola för fler barn. Men jag kan ändå konstatera att det går som en röd tråd genom regeringens politik där den pedagogiska omsorgen sakta sakta fasas ut och förskolan går mot att bli allt mer obligatorisk. En kraftig inskränkning i vårdnadshavarnas valfrihet för sina barn om så skulle bli fallet. Sverigedemokraterna, vi värnar valfriheten och har sedan länge drivit frågan om att den pedagogiska omsorgen ska stärkas och utvecklas. Så vi välkomnar således flera av de förslag som propositionen presenterar, men vi ser också att det kan utvecklas vidare och faktiskt bli ännu bättre. Regeringen framhåller att granskningar och studier tyder på att det finns en risk för att barn i pedagogisk omsorg inte alltid ges en verksamhet som stimulerar till utveckling och lärande eller förbereder dem för ett fortsatt lärande. Det ska dock sägas att de flesta barnen i pedagogisk omsorg erbjuds en god verksamhet där de ges omsorg och trygghet och på så vis även förutsättningar för att lära och utvecklas. Jag själv vistades en period inom den pedagogiska omsorgen och min dagmamma hette Barbro. Det fanns en förskola inte alls så långt från där jag bodde. Men vår familjesituation, som den såg ut just då, så var den pedagogiska omsorgen det som var det bästa alternativet just för oss. Min pappa, han var rullstolsbunden, men han var också även helt blind. Så han valde att jobba med att sända närradio och sen så jobbade han så att säga extra på fritiden kan man säga som att vara jourhavande medmänniska via telefonen. Och det var ju liksom två jobb som passade ganska bra för hans unika förutsättningar eftersom han då kunde använda sitt viktigaste verktyg, sin röst. Men att se till att jag kom till förskolan, det var betydligt svårare för honom att lösa. Så utan den pedagogiska omsorgen då hade vår familjesituation varit betydligt svår att hantera. Och min mamma, hon jobbade på annan ort med tider som inte alls fungerade bra med de alternativ som fanns inom förskolan då. Det här är kanske lite av en utsvävning, men jag vill ändå återigen poängtera vikten av den här valfriheten och att varje familj är unik med unika förutsättningar och unika behov. Däremot är det så som har nämnts att vissa verksamheter misslyckas med att stötta och stimulera barnens lek, kreativitet och språkutveckling. Och det redogörs även i underlagen för att det finns variationer för när det gäller personalens möjlighet till löpande kompetensutveckling och reflektion. Kartläggningar visar att den pedagogiska omsorgen, att det förekommer vissa verksamheter som har stora brister och att det finns en stor variation i kvaliteten. Och enligt utredningen så innebär det då en risk för att barn i den pedagogiska omsorg ges allt sämre förutsättningar i förhållande till barn i förskola. Och mot den bakgrunden så drar utredningen då slutsatsen att de bestämmelserna som styr den pedagogiska omsorgen är vaga och otillräckliga. Sverigedemokraterna har ingen avvikande uppfattning om de här slutsatserna. Därav så välkomnar vi propositionen. Men som parti så ser vi ändå andra möjliga vägar framåt till skillnad mot regeringen. Istället för att skapa bättre förutsättningar för den pedagogiska omsorgen att den ska nå samma mål och därmed bevara valfriheten samtidigt som kvaliteten bibehålls oavsett omsorgsalternativ. Vi upplever inte riktigt att det är intressant från regeringens sida. Sverigedemokraterna föreslår exempelvis att de allmänna råden som Skolverket ger, de ska göras om till föreskrifter. På så vis då säkerställer vi att den pedagogiska omsorgen håller samma kvalitet samtidigt som de mindre seriösa aktörerna som ändå finns blir tvungna att antingen förbättra sin verksamhet eller avveckla den. Detta yrkande återfinns i Sverigedemokraternas reservation nummer 1. Och det är som bekant en så kallad reservation just för att en majoritet av utskottet inte ställer sig bakom förslaget. En majoritet av utskottet vill alltså inte att det ska finnas tydligare riktlinjer för den pedagogiska omsorgen att förhålla sig till. Återigen, intressant.
Propositionen heter som bekant Stärkt kvalitet och likvärdighet i pedagogisk omsorg. Men på ett konkret och i grunden opolitiskt förslag om att fastställa nationella riktlinjer för den pedagogiska omsorgen, som dessutom framförs som en lösning i en av utredningarna i propositionen, då säger man alltså nej. Så frågan återkommer, vill man verkligen stärka den pedagogiska omsorgen? Eller är det egentligen så att man förändrar kraven och sakta men säkert blir tvungen, anser sig vara tvungen att avveckla den och går allt mer mot en obligatorisk förskola? Jag vill därför ge regeringen och övriga partier möjligheten att visa att de verkligen vill stärka kvaliteten och förutsättningarna för den pedagogiska omsorgen i verkligheten när vi nu går till beslut i den här frågan, inte bara på pappret. Så fru talman, jag yrkar därför bifall till Sverigedemokraternas reservation nummer 1, övergripande om pedagogisk omsorg och verksamhetens innehåll. Den pedagogiska omsorgen är ett viktigt alternativ till förskolan, men trots detta så är den inte alls uppmärksammad i samma utsträckning. Och utgångspunkten, som andra också har nämnt, ska alltid vara barnens bästa. Alla barn är inte redo att vid exempelvis ett års ålder möta omvärlden i en större barngrupp med begränsad uppmärksamhet. Så därför är pedagogisk omsorg vid sidan av förskola eller hemmavistelse ett mycket viktigt alternativ för att upprätthålla valfriheten för varje barn. Det är vår uppfattning att regeringen därför aktivt måste verka för att skapa förbättrade förutsättningar för denna verksamhet. Men också säkerställa att omsorgsformen ges förbättrade möjligheter att finnas kvar som ett tillgängligt alternativ för de familjer som så önskar. Innan jag avslutar så vill jag bara kort nämna några fler av de förslag som Sverigedemokraterna lyfter i sin fullmotion. Bland annat att godkännandeprövning ska ske proaktivt för de som har en ledande ställning eller på annat sätt har ett bestämmande inflytande på verksamheten. Att utdragen ur belastningsregistren utöver huvudmän även ska gälla individer som är 15 år äldre och som stadigvarande befinner sig på den pedagogiska platsen där den pedagogiska verksamheten bedrivs. Att huvudmän och personal inom pedagogisk omsorg ska vara certifierade i svenska samt att verksamheten ska bedrivas på svenska, undantaget nationella minoritetsspråk. Och att ansvaret för kontrollen av pedagogisk omsorg ska övertas av Skolinspektionen. Tack. Tack för det. Då går ordet för anförande härnäst till Nils Påhre-Petersen, Centerpartiet. Varsågod. Tack så mycket, talman. Det är en väldigt viktig verksamhet som vi diskuterar här idag, nämligen den pedagogiska omsorgen. Tidigare var det en verksamhet som hade väldigt stort upptag här i Sverige. 130 000 var det på 90-talet som var där, tror jag. Nu är det omkring 10 000 barn som är i verksamheten. Så det är en verksamhet som inte på samma sätt är så bred som den har varit tidigare. Men däremot så har den i vissa områden ett väldigt stort upptag fortfarande. Och det gäller inte minst i de områden, bland annat i Malmö, där det finns särskilt svåra uppväxtförutsättningar och där språket och tillgången till det svenska språket är som lägst. Och därför är det väldigt viktigt att vi här idag ökar kraven på kvaliteten på den verksamhet som ska ges till barnen, men också till exempel på tillgång till svenska språket, förberedande till skola etc. Det är, vad man säger, när förskolan efterhand har utvecklats till att bli mer och mer en pedagogisk verksamhet är det också viktigt att den pedagogiska omsorgen följer med. Jag har ju som förekommer att vara väldigt många som är här i kammaren idag varit i pedagogisk omsorg. Man kan också säga att Ingrid som tog hand om mig inte var särskilt bra på svenska. Det fanns väldigt naturliga orsaker till det eftersom det var uppväxt i Danmark. Och där kan det ju vara okej. Däremot så är det ett jätteproblem att det är så många barn i dagens Sverige som växer upp utan bra förutsättningar för att få tillgång till det svenska språket. Och då är det väldigt bra att vi stärker de här reglerna. Men utöver det svenska språket är det också kvaliteten i barnomsorgen generellt. Det är klart att oavsett var du växer upp, oavsett vilken typ av omsorg du får, så ska den vara bra. Och när vi som samhälle har sagt att det finns olika sätt som är tillåtna för att kunna ta hand om ditt barn och som vi stödjer som samhälle, då är det klart att vi måste också säkra att kvaliteten är hög. Och att det är en trygg uppväxt för barnen. Och därför är jag och Centerpartiet jätteglad för att vi nu stärker både registerkontrollen, vi stärker kvalitetskraven, vi stärker och breddar inte minst reglerna för
vem som ska kollas av i registrarna innan man får lov att vara en del av den pedagogiska omsorgen och i närheten av den. Det är jätteviktigt. Och det är också viktigt att vi ser till att det finns förutsättningar för att alltid kunna följa upp på detta. Så att för att fortsätta ett godkännande så måste vi säkra att det är så att man måste kunna från kommunens sida som ska ha tillståndskontrollen faktiskt kan gå in och säga det måste vara möjligt att visa att registret att du fortfarande inte är dömd etc. Den typen av kontroller är extremt viktiga och måste vi säkra att faktiskt fungera. Och det, som tidigare talare har sagt så är det inte alltid så att kommunerna lever fullt upp till sitt uppdrag. Vi kan också säga att Skolinspektionen gör verkligen inte heller alltid det. Min och Centerpartiets tro på att det skulle bli mycket bättre om Skolinspektionen skulle ta över ännu ett område och hade ännu mindre tid att faktiskt fokusera på det skoluppdrag de har är inte, den är inte så stor som man hade kunnat önska sig. Så därför tror vi fortfarande att det är bra att kommunerna som har kännedom om de lokala förutsättningarna bättre koll på de individerna som det ju ganska ofta är i den här typen av verksamhet. I skolor är det ju ofta stora organisationer etc. man ska ha koll på. Här är det ofta individer. Och där tror vi att kommunerna har bättre förutsättningar för att faktiskt hantera det. Med den diskussionen kan vi gärna fortsätta hur vi säkrar att kontrollen också är. Inte bara reglerna är bra, men också att kontrollen av dem är bra och blir efterlevt. Helt grundläggande är jag, talman, inte, man kan säga, är det väldigt bra att det är väldigt många diskussioner nu omkring hur den pedagogiska omsorgen kan bli bättre. Det här är ett första steg. Vi är väldigt glada för att vi nu har börjat få lite bättre ordning på det. Där finns säkert förutsättningar för att undersöka om det kan bli ännu bättre framgent. Men jag kan säga att som Malmöbo är jag väldigt glad för att vi nu säkrar ännu fler barn i Malmös mest utsatta områden. Att de får en bra och kvalitetssäkrad verksamhet under sin uppväxt. Tack så mycket. Tack för det. Då går ordet för anförande härnäst till Daniel Riazat, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Vi från Vänsterpartiet är väldigt glada över att regeringen äntligen kom med en proposition om pedagogisk omsorg. Och på det stora hela så ställer vi oss bakom väldigt mycket utav den propositionen. Däremot så skulle vi vilja, innan jag glömmer bort det senare i mitt anförande, då yrka bifall till vår reservation nummer 5. Vi tycker det är positivt att regeringen kommer med lagförslag som handlar om registerkontroll. Vi tycker det är bra att man tydliggör regleringen utav pedagogisk omsorg. För vi ska komma ihåg att även om det rör sig om ett fåtal barn sett till den stora hela gruppen barn så är det 1440 verksamheter ungefär som bedrivs runt om landet. Bara ungefär hälften är privata och hälften kommunala verksamheter i pedagogiska omsorgen. Syftet med att inrätta pedagogisk omsorg från början handlade ju om att man ville få in andra former och typer av barnomsorg men att man skulle kunna ha det med offentlig finansiering. Pedagogisk omsorg, som har sagts tidigare från talarstolen, är inte en skolform och det finns då inte krav heller på att verksamheten ska följa läroplanen även om syftet har varit att man ska utgå ifrån densamma. Det finns inte heller krav på vilken typ av utbildning personalen ska ha i den pedagogiska omsorgen. Det vi har sett främst bland de privata aktörerna på senare år är att det har, trots att det också finns verksamheter som har skött sig bra, så har det förekommit oegentligheter som den här propositionen på något sätt också syftar till att åtgärda problemen kring. Kommunerna har idag svårt att ställa krav och att följa upp verksamheten eftersom lagen är svag och väldigt otydlig. Vänsterpartiet anser att behovet av flexibla barnomsorgsformer som dagbarnvårdare inte ska kunna utnyttjas för att starta och bedriva en verksamhet som i många fall också är lönsam till ganska tveksam kvalitet. Därför menar vi i grunden att pedagogisk omsorg och möjligheten att bedriva densamma i företagsform bör egentligen avskaffas i grunden. Och till det så vill vi se en tydligare lagstiftning avseende kvalitetskrav på den pedagogiska omsorgen.
Fru talman, jag ser vikten av att alla barn får möjlighet att gå i förskola för att kunna utveckla sin fulla potential. Men så länge som den pedagogiska omsorgen som verksamhetsform finns kvar, då måste kraven ökas och höjas. Argument som att det skulle bli för dyrt att bedriva verksamheten med pedagogiskt utbildad personal, den håller inte. Och vi från Vänsterpartiet är inte villiga att kompromissa med barns rätt till god utbildning. Utredningen om fritidshem och pedagogisk omsorg föreslog i betänkandet Stärkt kvalitet och likvärdighet i fritidshem och pedagogisk omsorg. En skarpare formulering om personalens utbildningsnivå i pedagogisk omsorg. Därför så tycker vi att det är sorgligt att det idag i dagens proposition inte finns ett tydligt krav på vilken slags utbildning personalen ska ha. Vi menar att det måste finnas ett krav på att det i pedagogisk omsorg ska finnas personal med sån utbildning och erfarenhet att barnens utveckling och lärande främjas och att barnen förbereds för fortsatt lärande. Fackförbundet Kommunal menar i sitt remissvar på utredningen att det bör vara ett krav att dagbarnvårdare har minst en barnskötarutbildning. Det tillsammans med införande av övergångsregler som innefattar möjlighet till validering och yrkesutveckling inom till exempel yrkeshögskolan skulle kunna höja kvaliteten på den pedagogiska omsorgen avsevärt. Och vi menar från Vänsterpartiet att Kommunal har helt rätt i det här fallet. Fru talman, regeringen föreslår i propositionen att nya enskilda huvudmän ska lämplighetsprövas. Det här menar vi är helt korrekt, men vi anser att denna åtgärd inte är tillräcklig för att skydda barnen mot eventuella missförhållanden som vi vet förekommer redan idag. Det som är bristen i det här förslaget handlar bland annat om att regeringen inte tar hänsyn till alla de 1440 aktörer som redan idag har tillstånd. Hur ser vi till att dessa aktörer också lämplighetsprövas i framtiden? För att om utvecklingen är som den har sett ut de senaste åren, det vill säga att det har blivit ett minskat antal enheter som bedriver pedagogisk omsorg, så kan vi också anta att det kommer inte att vara så många verksamheter som kommer att lämplighetsprövas. Därför menar vi att samtliga verksamheter inom pedagogisk omsorg måste lämplighetsprövas och inte bara de som är nya. Som flera remissinstanser också har slagit fast så måste det till ett förtydligande när det kommer till vilka som ska omfattas av ägar- och ledningsprövningen. Idag så finns det inte specificerat vilka det är. Och vi menar att regeringen därför måste återkomma med ett förslag där man preciserar exakt vilka personer och funktioner som är kopplade till den enskilda verksamheten som ska innefattas av ägar- och ledningsprövning. Och med det sagt så vill jag tacka. Tack för det. Då går ordet för anförande härnäst till Christian Karlsson, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Låt mig då först börja med att yrka bifall till Kristdemokraternas reservation 2 om att erbjuda familjedaghem i landets alla kommuner och att öka antalet familjedaghem i hela landet. Jag är född i Värmland och när jag var liten så gick jag hos en dagmamma som hette Lena. Hennes man Kenneth, han jobbade på fritidsgården där i närheten och när deras egna barn My, Melanie och Ulf gick i skolan, ja, då var det inte bara Lena som höll oss dagbarns sällskap utan också den lilla gröna undulaten Isak och familjens golden retriever, Whoopi. Och jag måste säga att jag har väldigt många fina minnen från den här tiden. Jag minns lekarna vi lekte, jag minns gården där vi lekte lekarna och jag minns våra fredagspromenader till ICA. Det var nämligen så att om vi hade skött oss under veckan då gick vi till ICA på fredagen och köpte fredagsgodis. Därför att ordning och reda, pengar på fredag var det som gällde hos Lena. Jag måste säga att jag är väldigt tacksam över den valfrihet som fanns för mina föräldrar när jag var liten. Och att de också valde ett barnomsorgsalternativ
där vi fick lära oss att behandla varandra med respekt, men också där det fanns tid och trygghet för oss barn. Tyvärr så är det inte lika lätt att hitta en dagmamma eller ett familjedaghem idag. Därför att precis som vi har hört i debatten så har ju, ja, det fanns 130 000 barn i familjedaghem på 1990-talet. Idag finns det inte ens 10 000. Och det har skett en drastisk minskning de senaste 30 åren. Men det här beror inte bara på förskolans utbyggnad. Kommunerna har sagt upp sina kommunala familjedaghem och dagens regelverk gör faktiskt att kommunpolitiker eller skolbyråkraterna i de kommunala korridorerna, ja, de kan faktiskt försvåra av ekonomiska eller ideologiska skäl för familjedaghemmen att bedriva sin verksamhet. Det sker exempelvis genom att man ställer lika hårda krav på öppettider på den enskilda dagmamman som man gör på kommunens förskolor. Det kan också handla om att man tillhandahåller en bristande information till föräldrarna om den valfrihet som faktiskt finns. Och det här gör att många dagmammor har gett upp och allt färre barn får därför möjlighet att vistas i familjedaghem. Och det är ju tyvärr så att det finns radikala ideologiska krafter som försöker sätta stopp för familjedaghemmen. Regeringens utredning Stärk kvalitet och likvärdighet i fritidshem och pedagogisk omsorg är ju tyvärr ett exempel på det. Därför att utredningen som ligger till grund för dagens proposition, ja, de föreslog ju från början ett etableringsstopp, ett förbud mot nya dagmammor och familjedaghem. Och det var ett hårt slag i ansiktet mot alla de föräldrar som oroar sig över de stora barngrupperna i förskolan och som vill kunna välja ett annat alternativ. Det var en attack mot föräldrars rätt att välja och det välkomnades då av ledande socialdemokrater, exempelvis i min egen kommun Stockholm. Och från utredningens sida så påstods det att pedagogisk omsorg inte i tillräcklig grad kan anses förbereda barnen för fortsatt lärande på ett idag adekvat sätt. Det hette att det är otidsenligt och orimligt med ett parallellt system. Men sanningen är ju förstås att det som små barn behöver mest, det är ju kärlek, omsorg, lek och respekt. Det är att i ett nära sammanhang få knyta an till en vuxen som ser, hör och bekräftar. Någon som kan ge barnen den där trygga starten i livet som vi alla behöver. De flesta av oss förstår ju detta, att små barn behöver små sammanhang. Och att Sveriges barnfamiljer skulle berövas ett viktigt alternativ om det var så att familjedaghemmen försvinner. Men för vissa så står dessvärre drömmen om likriktning i vägen för den här insikten. Valfriheten och föräldrarnas makt över vardagen, de offras i jämlikhetens namn. Allt för att staten ska kunna stöpa alla barn i en och samma form. Och det är en familjefientlig politik. Så fru talman, mot bakgrund av det jag nu har sagt så är det ju bra att det här radikala förslaget om etableringsstopp inte föreslås i den proposition som ligger på bordet idag. Men det finns ändå skäl att känna oro. Därför att så här skriver regeringen själv i sin proposition. Ett alternativt förslag som lämnas av utredningen är etableringsstopp för pedagogisk omsorg. Förslaget innebär att ingen ny enskild eller kommunal verksamhet får starta. Detta förslag avser att uppnå samma syfte som de förslag som regeringen lämnar. Det är förstås mycket allvarligt. Ett stopp för nya familjedaghem får inte under några som helst omständigheter bli den praktiska konsekvensen av förslagen vi debatterar idag. Självklart så är det rimligt att alla barn, oavsett barnomsorgsform, får möjlighet att utvecklas i svenska språket. Men det är klart att risken finns att antalet familjedaghem minskar ytterligare. Om det nu ska ställas ytterligare krav på att familjedaghemmen allt mer ska likna förskolan. Det är klart att risken finns att antalet familjedaghem minskar ytterligare. Om vi ska lägga fortsatt last på den här bördan som dagmammorna bär i form av nya långtgående dokumentationskrav, nya formella krav. Kristdemokraterna vill till varje pris undvika en situation där dagmammor slås ut och valfriheten för familjen minskar.
Så vi föreslår här idag en dagmammegaranti, kan vi kalla det. Alltså en skyldighet för kommunerna att erbjuda familjedaghem för de föräldrar som så önskar. Och vi föreslår också en kartläggning av familjedaghem och deras förutsättningar i syfte att öka tillgången på familjedaghem. Mer än 30 år har gått sedan jag började hos dagmamma Lena. Och nu är jag själv pappa. Och jag vill ingenting hellre än att kunna ge mitt barn, min son, en trygg start i livet. Jag vill kunna välja en dagmamma för honom. Och jag vill att det valet ska finnas för andra i framtiden. Och jag har därför en vädjan till alla partier här inne. Att låt oss noga följa vad dagens beslut får för konsekvenser för familjedaghemmen. Låt oss stärka familjedaghemmen så att de kan bli fler. Och låt oss försvara valfriheten för familjen. Tack. Tack för det. Då går ordet framförande härnäst till Fredrik Malm, Liberalerna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag vill börja med att yrka bifall till reservation 3. Den här debatten handlar ju om pedagogisk omsorg, eller det som man förut sa allmänt dagmammor, så att säga. Jag minns när jag växte upp, det var flera av mina kompisar som gick hos dagmammor och så. Det var ju en tid när väldigt många gjorde det. Över 100 000, 130 000 tror jag i mitten på 90-talet. Idag är det inte alls lika många, fru talman. Det är ju inte ens 10 000 barn som går hos dagmammor idag. Så det är en verksamhet som har förändrats väldigt mycket. Och det är ju inte heller så riktigt att de barnen som går där, och den verksamheten omfattas helt och hållet av de styrdokument som finns, utan de ska vara vägledande då, läroplanen för förskolan då, från 2018. Och nu ser vi ju i en rad granskningar att det finns en del problem. Självklart finns det jättemånga dagmammor och jättemånga familjedaghem och så som är jättebra, som är superengagerade, där barnen har en jättetrygg miljö och utvecklas jättebra. Men det finns också exempel som är ganska illavarslande. Och inte minst är det ju väldigt viktigt för språkutvecklingen och språkinlärningen att det också finns personer har goda kunskaper i svenska så jobbar med detta. Det är ju det som den här reservationen jag yrkar bifall till handlar om också från Moderaterna och Liberalerna. Vi vet att barndomen går inte i repris. Det kan låta som en klyscha, men det är ju sant. Det är ju så. Och att man får en god och trygg, bra uppväxt och framförallt de första åren i livet är ju oerhört viktigt för hela livet sedan framöver. Det nämndes i ett tidigare anförande exempel på just med ekobrott och att det har funnits kopplingar till extremism och så vidare, språkbrister och så vidare. Men de problemen skulle ju gå att hantera om man hade mer insyn. Och det är ju det som är problemet, att man inte har tillräcklig insyn ofta i de här verksamheterna. Och då, fru talman, har regeringen då lagt fram ett antal förslag här. Vi från Liberalernas sida ställer oss bakom de förslagen om att man ska ha tydligare krav, att det ska vara tydligare att familjedaghemmen ska förbereda barnen för skolan som kommer sen. Att man ska samarbeta mer med hemmen. Att man ska också vara skyldig att ge särskilt stöd om ett barn behöver det, till exempel. Och även att kommunen ska pröva att anordnaren är lämplig, så att säga, och även då givetvis så bör utdrag ur belastningsregistret och sådant dokumenteras också, vilket en majoritet i utskottet har ställt sig bakom. Jag stannar där. Tack så mycket. Tack för det. Då går ordet för anförande härnäst till Annika Hirvonen, Miljöpartiet. Varsågod. Fru talman, jag gick aldrig på dagis, men jag önskade alltid dit.
Även om jag älskade att samla kastanjer i kastanjeparken och tyckte det var jätteroligt när min dagmamma Annika lade oss på köksbordet och gjorde fina gipsmasker, så längtade jag alltid till att få gå på dagis. Dels förstås för att det sista man vill vara när man är 5 år är lilla Annika. Men också för att i det där lilla sammanhanget så var jag visserligen trygg. Men jag knöt inte an. Jag hade inte lekkamrater. Vi var bara 5 barn och 1 vuxen. Så även om många har rosenskimrande minnen från sin tid hos sin dagmamma, så finns det ändå stora fördelar i de där sammanhangen med lite fler kompisar och några fler vuxna att se om man klickar och knyter an till. Så fru talman, jag gick inte på dagis och det gör inte mina barn heller. Faktum är att inga barn idag går på dagis. Dagis finns inte. Förskola har vi med läroplan. Högt ställda krav på utbildade förskollärare med högskoleutbildning i 3 år eller mer. Skillnaden mellan den dagmammeverksamhet som jag gick i och det dagis jag längtade till, den var mycket mindre än skillnaden mellan dagens förskola och det som nu kallas för pedagogisk omsorg. Det är också skillnad på dåtidens familjedaghem, dagmammor och en hel del av det som finns idag. Som faktum är mer liknar den tidens dagis. Som inte alls bedrivs i den här lilla hemmiljön, utan vi ser tendenser till att det utvecklas en slags B-förskola. Dagis, kanske man skulle kunna kalla det. Utan samma krav på att följa läroplanen. Utan samma krav på utbildad förskolepersonal. Och det oroar mig. Fru talman, det är många viktiga förslag som nu kommer fram. Utredaren Linda Eskilsson, som är miljöpartistiskt kommunalråd i Uppsala, har gjort en gedigen genomgång om hur verksamheten ser ut idag. Och det visar på allvarliga brister. Inte hos alla förstås, men tillräckligt för att man måste dra öronen åt sig och se till att utvecklingen inte fortsätter i en oönskad riktning. Alla barn behöver få tillgång till den pedagogiska förberedelse som vi vet rustar barnen bra för att klara skolan. För det finns ingenting som är viktigare än att man klarar skolan som barn. Och vi måste se till att våra barn är trygga där de är. Bedrivs det pedagogisk omsorg i någons hem och det bor andra människor där, så borde det vara självklart att samtliga straffmyndiga personer register kollas. Det här förslaget kommer att innebära det för nya verksamheter. Men i den mån det idag bedrivs pedagogisk omsorg hemma hos allvarliga brottslingar, så vet vi inte det. Och det ändrar inte dagens förslag på. Och därför vill jag yrka bifall till reservation 8. Jag anser att samma prövning som ska göras av nya verksamheter också måste göras av befintliga verksamheter. För det handlar om alla barns rätt till en trygg uppväxt och till en verksamhet med kvalitet. Fru talman, flera har varit inne på värdet av tiden, tryggheten, den lilla barngruppen. Och det här är viktigt att vi alla tar fasta på. Barngrupperna i förskolan är idag för stora. De överskrider de riktlinjer som vi slog fast
förra mandatperioden när Gustav Fridolin var utbildningsminister. I väldigt många kommuner överskrider de det med råge. Så jag skulle vilja föreslå ett alternativ till Kristdemokraternas förslag. Låt oss istället enas om att satsa på förskolan. Se till att ge tillräckliga resurser för att ha de små barngrupper som vi vet att små barn mår bäst i. Det är det som behövs. Vi i Miljöpartiet, vi har föreslagit ett likvärdighetsbidrag för förskolan. Mer till alla och mest där det behövs bäst. Jag tror att vi är överens om att vi har stora samhällsutmaningar och att vissa barn är särskilt drabbade med tuffare uppväxtvillkor. De behöver i än högre utsträckning få utbildade förskollärare och en kvalitativ pedagogisk verksamhet som förbereder dem för skolan. Idag är det tvärtom. Vi har hört flera vittna om att det faktiskt idag är så att det oftare är de barn som har störst behov som går i den här pedagogiska omsorgen som har lägre krav på pedagogisk verksamhet. Men de går oftare också på förskolor med lägre utbildade lärare och barnskötare. Vi behöver råda brist på detta och jag hoppas efter dagens debatt att det kan finnas en bred enighet för att satsa stort på förskolan och små barngrupper. Tack! Tack för det, och på anförandet har replik begärts av Christian Karlsson, Kristdemokraterna. Varsågod! Tack så mycket, fru talman. Ja, det framstod här nyss som att det skulle vara ett alternativ till Kristdemokraternas förslag att satsa på mindre barngrupper i förskolan, och ingenting kunde ju vara mer fel. Därför att syftet med Kristdemokraternas politik är ju, när det kommer till barnomsorgen, det är just att skapa tid för barnen. Och oavsett om man då väljer en dagmamma, ett familjedaghem, eller man väljer förskolan, så ska det finnas tid för barnen. Och Kristdemokraterna har genom vårt samarbete med Moderaterna och Sverigedemokraterna skjutit till pengar just för mindre barngrupper i förskolan. Pengar som gör skillnad redan i år. Men vi vill gå vidare med detta. Vi vill införa ett maxtak i småbarnsgrupperna på 12 barn. Min fråga är då om Miljöpartiet är beredda att stötta Kristdemokraterna för ett sådant maxtak. Tack, Annika Hirvonen, Miljöpartiet. Varsågod. Ja, fru talman. Vi i Miljöpartiet har ju på flera sätt arbetat för att minska barngruppernas storlek. Dels införde vi dem, gav uppdrag till Skolverket att införa riktlinjer för barngruppernas storlek som grundar sig på den kunskap som finns om vad barn behöver för att utvecklas på bästa sätt. Och vi vet att speciellt små barn, de mår bäst i mindre grupper. Vi införde också ett statsbidrag för minskade barngrupper. Där vi helt enkelt såg till att kommuner som vidtog åtgärder för att minska barngruppernas storlek fick extra tillskott för det. Tyvärr såg vi efter ett antal år med det här regelverket att det förekom en del, vad ska man säga, kreativa lösningar som kanske inte uppnådde syftet med det här. Det blev en ganska stor byråkrati och framförallt mindre kommuner kunde inte framgångsrikt ta del av det här statliga stödet. Så jag och Miljöpartiet har landat i att vi istället behöver ett generellt förstärkt stöd till förskolan. Ett så kallat likvärdighetsbidrag för förskolan. Som på samma sätt som likvärdighetsbidraget för skolan går ut till alla huvudmän. Och där man inte på samma sätt får de här administrativa pålagorna. Vi har också sagt sedan innan att om vi inte ser tillräckliga resultat så är vi beredda att överväga
skarpa beslut kring barngruppernas storlek. Erfarenheterna från andra områden av att sätta den här typen av maxtak är tveksamma. Ibland leder det till att det blir en miniminivå istället. Tack. Och vi, ja. Tack för det. Då går ordet för slutreplik till Christian Karlsson, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, Annika Hirvonen nämner ju likvärdighetsbidraget och att satsningarna på mindre barngrupper i förskolan ska gå främst via likvärdighetsbidraget. Men då blir ju min fråga, är det inte så egentligen att alla barn behöver tid att bli sedda? Är det verkligen barn i utsatta områden som har större behov av mindre barngrupper än barn i andra områden? Jag har inte den synen på barn. Jag tycker att alla barn behöver en bra elevhälsa oavsett vilket socioekonomiskt område man kommer ifrån. Och alla barn behöver också små barngrupper oavsett vilket område man kommer ifrån. Så här tror jag att Miljöpartiet faktiskt har tänkt lite fel. Jag tror att mindre barngrupper behöver vi åstadkomma på ett andra sätt. Det är tråkigt att Miljöpartiet inte är beredd att ansluta till Kristdemokraternas krav på ett maxtak för småbarnsgrupperna. Men jag uppfattar ändå att det finns en vilja att minska barngruppernas storlek. Och det är ju då positivt. Men skulle också Annika Hirvonen kunna lova att vi då kan samarbeta kring att också föräldrarna fortsatt ska ha rätt att välja de här alternativen som finns inom barnomsorgen. För vi är beredda att möta er i arbetet för minskade barngrupper. Vi är beredda att gå längre än Miljöpartiet. Men kommer Miljöpartiet stå upp för föräldrars rätt att välja den barnomsorgsform som de menar kan ge barnen den bästa och tryggaste starten i livet? Tack för det. Slutreplik. Annika Hirvonen, Miljöpartiet. Varsågod. Fru talman, det som är centralt för Miljöpartiet när det kommer till utbildningen och förberedelsen för utbildningen för små barn, det är ju kvaliteten i verksamheten för barnen. Vi har ju framförallt ett barnperspektiv i det här, snarare än något slags familje- eller föräldraperspektiv. Vi är överens om att alla barn har behov av en trygg miljö och att barngrupperna inte kan vara så stora som de är på många håll idag. Med det sagt så vet vi också att barn som till exempel inte har svenska som modersmål och barn som kommer från uppväxtförhållanden där det till exempel finns olika typer av sociala utmaningar och problem har ett större behov av välutbildad personal i förskolan. Och därför är det viktigt att vi förändrar dagens läge där det är just de här barnen med störst behov som har färre förskollärare och färre, till och med färre utbildade barnskötare. Det är därför centralt att vi stärker alla förskolor, men framförallt de som har störst behov. Tack för det, och då var det replikskiftet avslutat och det finns inte fler talare anmälda, så jag frågar kammaren om debatten med anledning av utbildningsutskottets betänkande nummer 21. Stärkt kvalitet och likvärdighet i pedagogisk omsorg därmed avslutad. Svaret är ja.